Gå till Liselott. Ja, det handlar om dagens viktigaste mål. Det handlar om frukosten. Liselott står vid ugnen och plockar ut det som hon började vid 17:45 med hos oss. En ser ut som en paj, men det är en del av en spännande frukost som du dukar upp för oss, som vi ska njuta av hela dagen. Vad är det? Det här är bakad blåbärsgröt. Och det är en gröt som man inte kokar, man bara rör ihop det. Alltså havregryn med mjölk och ägg och lite bakpulver. Och sen så smaksätter man den som man vill och så häller man i formen och på med blåbär och så in i ugnen. Så hinner man duscha under tiden och duka och sådär. Så det är en lite annan variant på gröt, lite så här som en kombination av frukost och dessert nästan. Det är ju temat på hela den bok som du har gett ut, att man ska kunna njuta av frukosten hela dagen. Det är därför vi gör det. Det där känns ju, gröt känns för mig svenskt i varje fall. Men jag tänkte att vi skulle bli lite mer internationella, lite andra influenser. Absolut. Vad har du på gång då? Nu gör jag min absoluta favorit i boken. Och det är den här shakshukan som det heter, som är en tunisisk äggrätt. Shakshuka? Ja. Mm. Och det är, egentligen så är det en ganska tjock tomatröra som är smaksatt med mycket spiskummin och lite harissa eller chilipulver. Och så knäcker man i ägg och sen ställer man in det i ugnen så äggen bara stannar lite. Så vanlig tomat... Kross eller tomatröra? Ja, jag kör med körsbärstomater tycker jag är bäst, för det är bäst, alltså i burk. Ja, och de slänger du ner i pannan? Yes. Och sen var det kryddor? Ja, spiskummin och chili. Man kan ju ha lite vad man vill, men det tycker jag är en väldigt god kombination. Inte för mycket chili på morgonen, men bara så man vaknar lite grann. Men till brunch? Eller till vad du kallade middags... Brinner. Brinner till brunch. Funkar jättebra till. Men jag tänker ju, det här går man ju inte upp och gör en vardagmorgon, utan det är ju kanske på söndag klockan 11 man käkar det här. Men det här är den första varianten. Det kan du tänka dig att det här måndag till fredag? Absolut, till. Det är ju bara att röra ihop och in i ugnen. Så är det klart sen när du har duschat. Tillbaka till shakshukan. Precis, och sen när den har varit i ugnen och äggen har stelnat, då har jag på den här osten som heter labne. Och det är en libanesisk getost som är gjord på getyoghurt, som är fantastiskt god och krämig och salt. Egentligen så kan du ha fetaost också om du vill. Men det är bara för att det blir så otroligt gott. För det här ska man nämligen ösa upp på rostat surdegsbröd. Bara sitta och goffa i sig. När jag bild till det bara för att se om vi kan få in dreglet i munnen. Dofterna och när du beskriver det är bara liksom... Ja, det rinner till i munnen kan man säga. Okej. Okay. Vad är tillagningstiden på det här då? Ungefär som man vet vad det där är så tråkigt med tillagningstiden tycker jag. Okej, förlåt. Den här kanske 25 minuter i ugnen. Ja, rör ihop det. 3 minuter. Den här också så här, steka och göra den här. Det beror på, nu fick jag fart på spisen. Du kanske gör tomatsåsen på 10 minuter. Och sen i med äggen och så in i ugnen. Kanske 12 minuter då. Så ungefär 25 minuter för båda. För bägge två. Underbart. Jag är nästan sugen på smak. Nej, vi ska inte få göra det. Vi käkar ju 9:45. Mm. Det är ju hela dagen. Bara för att det ska bli kurr i magen. oj, vad jag kurrar i magen. Vad kommer nästa gång? Efter det här så ska jag göra bakad avokado med ägg. Bakad avokado med ägg. Åh gud, så gott. Ja. Nu tjuvar du över där, eller? Jag tar en liten bit bara av osten så jag får smaka. Ja, men smaka den. Jag bara tar lite. Det är liksom precis börjat komma i butiken. Den är jättegod. Frukost hela dagen och det nya ordet för oss, brinner, har vi lärt oss. Vi återkommer senare i programmet.